Empati. Att vi arbetar med empati. Det är kärnan, det är Connecteds hjärtslag brukar vi säga. HVB-hemmet Klinta ligger vid Ringsjön mitt i Skåne. Just nu finns 16 boende här. De flesta är unga vuxna som har problem med missbruk och psykisk ohälsa. Hela personalen är utbildad och jobbar efter Connects metod. Tittar man på vad det är och vad vi får till så är det en anknytningsteori. Och jag ser ju det som att vi jobbar med att veta varför klienterna har ett visst beteende. För det kommer från någonstans. Vi frågar dem alltid uppväxten, hur den har sett ut. Hjälper dem att tolka den. Och då kan de börja förstå sina beteenden idag. Så mycket med att allt beteende betyder något. Det är det som är första principen. Och den tycker jag är den viktigaste. Att vi förstår vad de har med sig i bagaget. Jag tittar på människan, inte missbrukaren eller den här som har psykisk ohälsa. Utan det är människan framför mig. Grunden i arbetet är att skapa förtroende och en äkta och personlig relation mellan personal och klienter som man sen kan bygga vidare på. Och för att knyta an på riktigt måste man börja med att lyssna till vad klienten varit med om i livet. Det vi får hit här är ju personer som kanske har missat mycket av sin uppväxt. Inte har fått med sig värderingar från föräldrarna. Missat mycket med samhällets insatser. De har inga förebilder när de kommer kanske till oss. Så vi ser ju att den här vuxna personen som sitter framför mig har ett barn inom sig. Som jag måste se, vad kan jag hjälpa den för att tyda sig själv, lära känna sig själv på nytt. För över mina värderingar om vad som är ett bra liv. Att vi i teamet som jobbar med klienterna visar dem hur lever man utan droger. Ofta så vet de ju själva vad som inte har fungerat i deras liv. Så det handlar inte om att de inte vet att de gör fel. Men de vet inte varför de gör det och de vet inte vad de ska göra istället. Och där pratar vi ganska ofta just om anknytning. Hur har det sett ut tidigare i livet? Vad är det som har gjort att du en gång i tiden har utvecklat det här beteendemönstret som ditt bästa alternativ i just den situationen? Och vad får det för konsekvenser i ett helt annat sammanhang? En klient kan ju komma och ha klagomål eller vara gnällig eller vara arg eller sur. Alltså uppvisa olika former av negativa beteenden. Men jag försöker alltid ta reda på vad står det här för egentligen. Att stå kvar. Att inte backa. När de kanske mår dåligt, när de är vana vid att andra har flytt ifrån dem, så står vi kvar. Vi visar dem att vi är kvar även om du är på dåligt humör eller att du tar ett återfall. Då jobbar vi med återfallet. Vi kritiserar inte dem. Vi ger inte dem några straff. Vi utesluter inte dem. Utan det är ju det som visar sig sen att när de börjar tro på oss, att vi står kvar, vad de än faktiskt hittar på med, så börjar de tro på oss. Och då börjar de lite tro på sig själva också. En annan central del i Connect är lågaffektivt bemötande, som innebär att personalen alltid behåller lugnet i upprörda situationer och inte reagerar på ilska eller utbrott med starka känslor. Om en klient kommer i affekt så avfärdar jag inte dem, oavsett anledningen till att de är i affekt. Jag anpassar sättet jag beter mig på, sättet jag säger saker på efter den klient jag jobbar med. Ibland så handlar det om att backa, ta det väldigt lugnt, väldigt enkelt språk. Och samma strategi kan vara väldigt provocerande för en annan klient. Där kanske jag behöver använda ett mer akademiskt språk, vara lite snabbare i vändningarna. Först börja med att sänka känslan innan man kan börja använda logiken så att säga. Men att bygga en vardag på ett HVB-hem utifrån en metod, hur går det till i praktiken? Jag kan ge ett exempel där vi hade en väldigt, väldigt svår kille som absolut inte ville vara här. Han var väldigt ung. Han hade en svår problematik hemifrån. Han ville härifrån på alla sätt och vis. Ända tills han började fråga mig om, alltså kan man ha sådana tänder som du har när man är så gammal som du är? Så sa jag, ja det kan jag. Och han berättade för mig att jag har ju ingen fin tandborste och jag har inga pengar. Så jag köpte honom en riktigt, riktigt fin tandborste. Och den här tandborsten sprang han runt med när han fick den och visade för alla killar.
titta vad jag har fått av Kerstin, sa han. Och det här tänkte jag att nu har vi gjort en anknytning. Nu känner han sig säker. Nu kan han vara här. Jag såg vad han behövde och han tog ju givetvis emot det. Det handlar ju inte om tandborsten i sig, utan egentligen så hittade han en liten ingång till att verkligen få kontakt. Och där kände han sig säker på att han blev sedd.